Det vet väl ni. Tänk om man sitter i en liten roddbåt till exempel och metar lite så här, eller kastar lite och försöker fiska. Eller om man till exempel där på en klipphäll och solar eller sitter på en brygga och dricker på boj och äter en smörgås i lugn och ro. Då måste man ju ha någonting på sig. Det är jättefarligt om man kommer ner i vattnet. Då kan man komma under och det är jättefarligt. Man måste ha någonting. Är ni beredda? Gunga ni. Och så lite egen gitarr. Vad ska man ha på sig på en fisketur? Vad ska man ha på sig på en fisketur? Jag sa, vad ska man ha på sig på en fisketur? Vad ska man ha på sig på en fisketur? Jo, man ska ha på sig en flytväst. Jo, man ska ha på sig en flytväst. Och flyta upp. Och flyta upp. Som en propp. Som en propp. Och flyta iväg. Och flyta iväg. I den söder man flyter.